Det är 10 minusgrader. Klockan är 3 på natten och den sista bussen gick för flera timmar sedan. Du är full. Hur blev det så här? Hur ska du ta dig hem? Tillsammans med höga hastigheter är rattfylla det som dödar flest och orsakar mest olyckor i trafiken. Det är ett växande problem, framförallt för unga. Hur kommer det sig då att det ser ut så här fortfarande? Rattfyllor är i många fall ett praktiskt problem. Det kan handla om att man är långt hemifrån med dåliga kommunikationer och inte har råd att betala en taxi. Istället för att avstå från en festkväll fattas dåliga beslut. Bevisligen har tidigare kampanjer mot rattonykterhet inte åstadkommit någon förändring. Frågar man 100 personer så anser 99 av dem att rattonykterhet är förkastligt. Man har alltså lyckats med att skapa en varningsklocka. Ändå växer problemet. Det kanske inte är så konstigt när alla informationsfilmer om rattfylla ser ut precis så här. Kan det vara så att tidigare kampanjer har fokuserat allt för mycket på problemet istället för lösningen och att människor därför inte känt sig involverade? Hur skulle det då fungera om man gjorde precis tvärtom, att fokusera på lösningen istället och aktivt bjuda in folk att delta i utformningen? All rattfylla går ju inte att komma åt, men om människor erbjuds en möjlighet att jobba tillsammans mot samma mål, då kan man skapa en förändring. Möjligheten till förändring heter fyllechaffis.se och är en gratis tjänst på nätet som syftar till att uppmuntra och underlätta för människor att samåka till och från festen. Ett socialt nätverk där man kan knyta kontakter och turas om att vara fyllechaffis. För unga människor är det ingenting konstigt med att knyta nya kontakter på nätet. De flesta är aktiva i sociala nätverk som Facebook och MySpace. De följer bloggar och dejtar på nätet. För många är det sociala livet på nätet lika naturligt som att träffas på riktigt. Och det är här man kan nå ut. Fyllechaffis.se är mycket enkel att använda. Här ser vi Västra gruppens sida. Västra gruppen är ett nätverk mellan 3 kompisgäng i Örebro som turas om att köra till och från festen. De 3 grupperna kommunicerar med varandra på väggen. När man har kommit överens går man in i kalendern och gör en bokning. I kalendern kan man också ange att man söker en körning en viss dag eller att man själv står till förfogande som fyllechaffis. Och då skulle det kunna se ut så här varje vecka när det bildas nya grupper i Örebro. På sajten kommer också en annonsplats att finnas. Intäkterna från banden går oavkortat till CTRF. Det går även att ladda ner en widget från fyllechaffis.se att använda på andra sociala nätverk och bloggar. En fyllechaffis är en riktigt bra vän att ha. Något av en vardagshjälte faktiskt, om person väl värd att hylla. Därför kommer det årligen att utses en årets fyllechaffis, den chaffis som har kört mest och bäst under året. På sajten kommer det gå under hela året att följa vilka personer som ligger i topp i respektive kommun, region och vem som leder i hela riket. PR-mässigt kommer det finnas många sätt att kommunicera ut konceptet. I samband med att fyllechaffis.se lanseras över landet kommer det tas fram lokala siffror på hur problemet med rattonykterhet ser ut, kombinerat med material om nystartade fyllechaffisgrupper i området. Så snart tävlingen är igång kommer man även att lyfta fram den bästa fyllechaffisen i regionen. Den största PR:en kommer dock ske i samband med prisceremonin för årets fyllechaffis. Att vinnaren får ta emot ett diplom av kung Carl Gustav och dessutom fungera som privatchaufför vid Nobelmiddagen den 10 december kommer att generera en stor uppmärksamhet. Vår fyllechaffis har slutligen blivit nationens hjälte. Med fyllechaffis.se erbjuds en praktisk lösning som kan minska rattfyllorna i Sverige. En samhällsnyttig och social tjänst som dessutom är kul och engagerande. Det är 10 minusgrader. Klockan är 3 på natten och den sista bussen gick för flera timmar sedan. Du är full. Hur blev det så här? Hur ska du ta dig hem? Inga problem. Långt där borta kommer räddningen. Det är en fyllechaffis på väg. Din fyllechaffis.